please. Men Jesper, du får gärna köra med honom här, inte jag. Nej, han är bara. Ha? Nej, vänta, det är level 25. Det är 30, men... Man också, han kan inte ens köpa runes. Jag hjälpte honom köpa runes. Så han har... Han är fan satt ut alla sina saker, men det är nog... Sen mat vi har, han är nog så... Ja, jo. Det är allt för mig. They dead dust.